Vi har glädje att få välkomna Jernkontorets tillträdande verkställande direktör Annika Roos upp på scen. Varsågod, Ulf Kristersson, Annika Roos. Ja. Tack så mycket. Ja, tack för den fina introduktionen. Varann. Och du får gärna stanna kvar om du har brådskande ärenden annorstädes. Så går det också för sig. Men jag lyssnar istället. Du lyssnar, vad trevligt. Ja. Och ta gärna en burk honung på vägen också. Och lite diplom där på insättning på järnfonden för din räkning. Annika, du är ju inte precis nybörjare i stålbranschen. Det kan man inte säga. Utan du är van där. Du kommer närmast ifrån en roll som? Ja, jag är ansvarig för metallpulververksamheten då på Sandvik. Och det är min senaste roll, och sen så har jag varit på Sandvik i ytterligare 35 år faktiskt. Så att, många år inom stålbranschen. Absolut. Hur känns det nu då inför klivet över till Jernkontoret? Det känns fantastiskt bra. Jätteroligt. Och framförallt också efter den här dagen. När jag kom hit, då tyckte jag det var jätteroligt. Och efter den här dagen, som jag tycker har varit enormt inspirerande, då känns det ju fantastiskt, verkligen. Vi har fått höra då, de flesta jag pratat med har ju pratat om, wow, det här händer. Vi har också hört många nämna då att vi är coolast i världen. Så hur kan det vara annat än bra? Ja. Så frågan är vad du vill göra när du börjar. Det är i januari som du tillträder, va? Vad händer då? Vad kommer du vad händer då? Ja, men först, det pågår en väldig omställning. Så självklart så vill jag vara med och bidra till den och vara med och fortsätta driva de frågorna som redan är uppe på bordet nu. Då. Men sen så, ja, men jag har ju varit länge i stålindustrin, men jag har väldigt mycket att lära också. Så jag kommer ju investera mycket tid i att då lära mig företagen, lära om samarbetspartner och också de politiska rådgivarna. Så att mycket kommer kretsa kring mitt lärande. Och den här dagen har ju varit väldigt bra, tycker jag, som introduktion för det. Då. Sen har vi också, nästa år så är det ju också valår. Och det kommer ju vara väldigt viktigt år även för våran sida. Då, där vi måste vara med och driva diskussioner som skapar de bästa förutsättningarna för vår industri. Vad plockar du specifikt med dig idag? Kan du ge några exempel? Det finns flera exempel skulle jag säga. Första, det är otroligt viktigt det vi håller på med. Och jag tycker, personligen tycker det känns väldigt bra då, att klimatfrågorna är på tapeten. Så det känns ju också väldigt tryggt, tycker jag, här att de flesta verkar ju vara eniga om vad som ska ske. Att det finns en väldigt samsyn och en gemensam målbild. Det tror jag också kommer göra det lättare att driva frågor och plocka upp frågeställningar där det kanske inte fungerar så väl idag. Och att vi tillsammans då kan driva det och göra förbättringar. Men andra saker som jag tar med mig härifrån, som jag har hört väldigt mycket tycker jag, det är samverkan och vikten av den. Och då är det samverkan mellan olika delar av olika verksamheter, olika delar av Sverige, olika delar av Europa och världen. Samverkan, också proaktivitet i samverkan. Så jag tycker det också tyder på att det måste vara en kontinuerlig dialog mellan olika intressenter. Så det är en sak. Och sen så ytterligare en sak, det är ju då vikten av attraktionskraft. Och det finns ju på väldigt många områden. Det är otroligt viktigt att vi kan attrahera människor, duktiga människor och kompetens till industrin. Vi måste förbättra attraktionskraften så att vi får göra de investeringar som vi behöver göra för att kunna nå våra mål så småningom. Och självklart så måste vi fortsätta vara väldigt attraktiva för våra kunder. Annars så har vi ju svårt att utvecklas rent generellt då. Tänk att du ska få vänta ända till 10 januari med att sätta detta i verket. Men vi har ju en kväll framför oss för många här som har anmält sig till mingel och middag. Ja, det är fantastiskt. Jag måste säga att jag är ganska imponerad också över uppslutningen här. Och de som faktiskt tar sig tid att komma hit och dela sina åsikter och ha en dialog kring det här. Ulf sitter där. Vi har nya näringsministern som kommer hit första dagen på jobbet till exempel. Otroligt imponerande. Det säger något om frågans angelägenhet och stålindustrins betydelse i samhället, tänker jag. Och för den gröna omställningen. Ja. Ja, men då var vi väl färdiga så långt. Ja. Tack alla talare, tack kära publik, både närvarande och på distans. Det var härligt att ni var med och bidragit med mer entusiasm och era kloka frågor här.
Det blir ett stålager nästa år. Vi som har anmält oss till mingel och middag, vi är välkomna att hänga kvar här hos oss. En trappa upp har vi i mingel och sedan serveras middagen här nere klockan 18.30. Och därmed så stänger vi stålager 2021. Tack ska ni ha. Hej då!